fare il status. Questo è il freestyle, sono senti sempre la tua figlia di chi è? Non vengo qua. Sì, fate il video. Qui è che te lo gör inga södergående tåg uppehåll i Årstaberg för närvarande, så ni som ska till Årstaberg följer med detta tåget till Älvsjö där ni byter till ett norrgående pendeltåg. Norrgående pendeltågen stannar i Årstaberg. Excellent. Yeah.
Jag är precis som min. Ring.